Jag heter Jo Steimer, driver Stell Productions och det ni såg nu var en reklamfilm från Turbo System och SeaWorks. Men fan, vi gör så här, vänta. Så, mycket bättre. Ja, precis. Det där var ju då en reklamfilm för Turbo Systems och SeaWorks, eller produktfilm kan man väl egentligen säga. Det var ju så här att Ragnar som driver båda de företagen och Herman har börjat prata lite och Herman fick väldigt bra rabatt och det var väl egentligen därför vi kände att vi gör någonting av det liksom, mer än att bara ta en bild och lägga ut och skriver att vi, eller att Herman ska lägga ut att vi kör med den här turbon, utan vi gjorde en reklamfilm då för dem, eller produktfilm för både turbon och wayskaten Herman skulle köra det året då. Det här var ju då samtidigt som Herman höll på att bygga E46an, så att, och vi höll på att spela in en byggserie, så att den hittar ni här uppe någonstans. Nej, men då, ja, Ragnar lade ut dem på deras sociala medier på både Turbo System och SeaWorks och tyckte om den och det var ju jättekul och ja, vi tyckte om att göra den och vi lade ut dem på våra medier och så vidare. Ja, det, tanken egentligen var ju att vi skulle göra fler såna här typ produktfilmer genom hela byggserien med att på vissa produkter, speciella grejer som man skulle ha i bilen. Men det vart som inte av, det fanns ju som inte egentligen lite tid, för att det här var ju nog stressat att göra en hel bil för Herman innan Elmia, och så ska jag komma in dit och egentligen pausa allting för att göra den där grejen, för jag vill ju oftast göra dem i garage i sådana fall. Så vi gjorde egentligen bara den här filmen och det var väl lika bra egentligen, för annars hade det väl blivit ganska samma, men ändå, så att det var egentligen grundtanken. Sen så, ja, satt Herman och jag och ja, bollade lite hur vi skulle göra det här och hur vi skulle göra upplägget, och med att han ska stå i bakgrunden och köra rondellen och liksom, ja, jobba och hålla på. Så han tog ju bara tomt rör och stod och kapade, och det vart ju väldigt effektfullt. Så vi satte upp lite lampor för att ljussätta rätt och ställde upp den snyggt, turbon alltså, eller produkterna snyggt. Och ja, nej, men och så körde vi lite rökmaskin för att få det mer, ja, atmosfär runt det, och det. Men det vart ju liksom bara mer också när Herman stod och torrkapade ett rör som inte var till någonting. Och sen vart det ju väldigt effektfullt med gnisterna. Jag ville ju först att gnisterna skulle fara rakt på turbon, men så samma sekund som jag sa det så insåg jag ju också hur jävla korkat det är. Och det såg jag ju också på Hermans ansiktsuttryck hur korkat det var, så att det vart ju som tur inte att vi gjorde så. Det hade inte blivit något bra. Nej, no bueno. Men i alla fall så, det vart ju så här det vart, och jag är nöjd med hur det vart och allt det där. Och egentligen så är det väl inte mycket mer att säga om det här heller, utan det här är ju typ samma koncept som de två filmerna innan och kommer väl fortsätta göra några såna här kanske. Det är ju egentligen bara Samuel som uppskattar dem, så hej Samuel från Novellum. Han kommer garanterat kommentera här nere, om inte annat så måste du kommentera nu, för nu vill jag att alla andra som ser den här går in och följer han också, för att det är en ruskigt duktig kille på det han gör. Och ja, men annars så kommer det ju snart mer på Herman som ni såg i förra avsnittet, att ja, det kommer hända grejer i sommar med Herman också, och jag ser fram emot det som bara den, att få äntligen komma ut på banorna och filma och ja, komma igång helt enkelt. Det blir riktigt kul, jag är taggad som bara den, och två nya banor i år också, så att det är skitkul att få testa på något nytt. Annars så är det inte så mycket mer, det är släng en like och subscribe och allt det där för ni som är ny och all, ja, sånt, så uppskattas jättemycket, allting uppskattas. Så tack och hej, så syns vi kanske nästa gång. Hej då.